Det där är inget väder som duger för ett vinter-OS. Och det är inte alla länder som gör det heller. Ryssland till exempel har man sagt, ni får inte vara med i vinter-OS nästa år eftersom ni har sysslat med statsunderstödd dopning. Mm. Och god morgon, Stefan Nieminen, tidigare Ryssland-korrespondent för oss här på TV4, men numera verksamhetsansvarig på sportevent i Gällivare, Lappland, som ju har tagit emot ryska landslaget flera gånger när man har varit här och tränat. Vilken är din bedömning, Stefan? Vad betyder det här beslutet för Ryssland och rysk idrott? Ja, det är ju en käftsmäll för Ryssland. De är ju en väldigt duktig idrottsnation och ett OS utan Ryssland är inget riktigt OS, tyvärr. Mm. Nej, det är det inte. Hur tajt är den ryska idrotten med den ryska politiken? Ja, idrottsliga framgångar är ju väldigt viktiga i Ryssland. I Putins strävan att återupprätta den forna stormakten. Sochi var ju en enda segerparad där man blev mest framgångsrika nation, så visst är idrotten viktig även rent politiskt sett. Vilken är din uppfattning om inställningen till dopning bland de aktiva? Ja, jag har ju träffat det ryska laget. De har legat upp i Gällivare på träning nu i höst och de, när man pratar med dem, tar de alla kraftigt avstånd från doping. De förnekar bestämt att något fuffen skulle ha ägt rum under OS i Sochi. Och även de som nu är avstängda på livstid hävdar sin oskuld och är övertygade om att när den här saken kommer upp till prövning i idrottens skiljedomstol, då kommer de att bli friade. Ja, det är i och för sig en inställning som ungefär samtliga avslöjade dopade har haft i världshistorien. Vi minns ju några, det finns ju några såna här rumpugna OS genom åren. USA bojkottar ju Moskva och så. Det är inte lika kul, hörru. Nej, att vinna ett OS-guld när inte ryssarna är på plats, det är ungefär som att en skidåkare vinner ett SM-guld och Charlotte Kalla ställer inte upp i det SM:et. Ja, det kanske inte hade gjort något. Ja, men alltså, de har ju rätt att ställa upp då under en neutral OS-flagg då, de som inte är fällda för dopning personligen. Vad tror du kommer att ske? Ja, Putin sa ju igår som en reaktion på det här beslutet från IOK att Ryssland kommer inte att hindra några aktiva att ställa upp. Sen är frågan hur det som aktiv känns att ställa upp i ett OS där man inte får tävla under sin egen flagga, man får inte höra sin egen nationalsång, man får inte tävla i sin egen nations dräkt. Det blir lite konstigt. Det är ju inte några nya anklagelser egentligen. Att IOK nu sätter ner foten så här tydligt, vad kan det tyda på? Ja, den här processen har ju varit väldigt långt utdragen. De första åkarna stängdes ju av för snart ett år sedan. Och IOK har ju inte tidigare presenterat några egentliga bevis offentligt och har fått mycket kritik för det. Och samtidigt ska vi veta att det här har prövats en gång redan i idrottens skiljedomstol i slutet av oktober och där underkändes IOKs bevisning när det blev en juridisk prövning, så att jag tror inte sista ordet är sagt i den här historien ännu, för att det är en rad idrottare som har lämnat in en ny överklagan och väntar på en prövning. Då får vi se.